Ja, och vi kan bara beklaga att ni som bor i Stockholmsområdet missade en bit av Melodifestivalen. Anledningen var ett fel på Nackasändaren. Vi kommer, och det kanske är en liten tröst, att visa hela programmet i repris så fort som möjligt. Vi ber att få återkomma med närmare detaljer. Ja, och nu vann rätt låt. Oavsett det så kan vi se hur det går för Din Ådal och Som en vind. Här i Sverigekanalen den 5 maj då den internationella tävlingen avgörs i Zagreb. De andra ländernas bidrag kan vi höra i tre program veckan innan den 26, 27 och 29 april. Nu ska vi ner till Malmö något försenade. Och kvällens andra direktsändning med Lasse i 90. Lasse Holmqvist har bjudit in nya personligheter och har säkert en överraskning i bakfickan.